Idag så är det tisdag och jag tycker inte om den här dagen. För idag ska jag till sjukhuset och så ska jag typ så här sova och så ska de runt om mitt huvud. För jag har ju redan gjort det en gång. Typ. Det var rätt länge sedan nu. Men nu så ska de göra det igen för de hittade ju typ någon liten sak i huvudet och nu så skulle jag göra det igen för de skulle se hur mycket den växte på ett halvår. Så det är det jag kommer göra idag och jag tänkte att jag kan försöka vlogga idag men jag kan inte lova att den kommer bli bra. För alltså jag är jätterädd för sjukhus och doktor och allt sånt här. Men jag kan i alla fall försöka så får ni följa med. Jag gissar på att det säkert är fler än jag som är rädd för sjukhus och doktor och sånt. Men nu så ska jag typ sätta mig och redigera lite och sånt tror jag. Nu så har de kommit upp och jag har tagit på mig. Och jag vill verkligen inte detta. Men jag med och Fia, mina gosedjur, ska få följa med i alla fall. Så. Nu ska vi ner, fixa håret och ta på plåster. Jag får inte äta. Så, hit. Nu ska du ha två tofsar då. Två höga då eller? Var? Alltså, så de var helt galna. Jaha, nu så är vi på sjukhuset och jag tittar just nu på The Swedish Family på YouTube för de hade typ en dator med YouTube här. Och sen typ, är det typ massa fiskar på väggen. Där finns en bläckfisk och en haj och en delfin och massa små fiskar. Fast jag vill inte ens vara här. Betyder det att jag kan få gå härifrån? Jag måste titta innan jag gör någonting för att titta på det. Ja. Nassim Al Fakir den ska du byta? Så tar du med andra där. Och så klämmer du. Jösses vad fan. Sånt som har vantarna. Ja. Titta nu på tv. Har inte de fler barn? Eller hade det varit någon som hade högre sin ögon? Håll still, du är jätteduktig. Ja, titta. Jag har gått när kärlet är så tunn. Ja, liksom, det räcker att man bara flyttar sig. Nej, det är kärlet, den vill inte. Nej. Jag vill se den. Ja, jag vill se den. Den? Nu så har vi kommit hem från sjukhuset och jag kunde inte filma jättemycket. Vi fick filma lite men vi fick inte filma allt. Fast de försökte typ sätta sånt här flygplan men det gick inte så bra. Och, fast vad hette det andra? Rustgas. Och sen så typ vaknade jag och då var allting färdigt och så fick jag en glass och en sovmedalj. Och sen så åkte vi hit och nu har jag fått Max. Men varför fick jag sån där här vid munnen? Du ska sova. Gjorde den som man sov? Mm. Ja. Somnade jag då? Ja, det kan man ju säga. Märkte du det? Va? Vadå? Det är som en jävla
geléklump? Nu så har jag ätit och nu kunde jag typ ta det lite lugnt i sängen med iPaden och kolla film. Alltså, jag mår rätt så bra nu. Men alltså, den här grejen man fick här vid munnen och näsan när jag skulle sova. Eftersom de inte kunde göra att jag fick ett flygplan för att ja, men, det blev typ, man ser ett litet märke. Och det gick liksom inte. Alltså, det gick sönder hela tiden. Det är sånt som brukar hända på mig. När de sätter det här flygplanet. Eller fjäril. Eller, ibland säger de flygplan, ibland säger de fjäril på hur jag sätter mig. Men då fick jag typ en sån här grej här vid munnen och näsan. Så fick jag titta på TikTok samtidigt. Och då så typ somnade jag. Men alltså, det luktade eller typ smakade, eller jag vet inte riktigt vad det gjorde. Så här någon konstigt. Och just nu så luktade det så i näsan. Så det är lite jobbigt. Men jag mår ändå rätt så bra. Och nu är det gjort. Så nu tänkte jag kolla lite i YouTube. Och alltså, jag försökte få med er så mycket det gick. Men jag är ju fortfarande jätterädd för sjukhus. Och alltså, jag är liksom, jag blir väldigt ledsen där. Och sen på vissa ställen så får man ju inte filma. Och det är lite sådär rörigt på sjukhus. Men alltså, ska jag till sjukhus någon mer gång, så vill ni hänga med då? Så jag ska försöka. För att det verkar som ändå att ni ville följa med på det här. Så vi får se när den här vloggen kommer ut. Kommentera gärna om ni tyckte det var kul att få med mig på sjukhuset. Eller om jag inte ska göra det fler gånger. Nu så jag fick byta tröja för att den andra var så mycket blod på. Och alltså, jag har fått en bula. Jag vet inte om den syns här i kameran. Men jag satte ju typ ett här. Och alltså, det blev typ en bula av det. Och det är skitont här i handen. Sen försökte de här också och lite så. Nu har jag, de fick ta här. Så, men jag jobbar plåster här nu, för vi tar ju bort det på sjukhuset, så nu är det bara plåster. Men ja, nu tänkte jag sätta mig och redigera lite, för att ja, men jag behöver ju fixa imorgon, hämta min syster mig och sånt liksom. Nu så har jag redigerat ett tag och nu så var det dags att äta kvällsmat. Och tyvärr kan jag inte följa med ner, för att det är faktiskt en här som fyller år idag, så vi ska ju fira han rätt mycket. Nu så har vi ätit och jag kunde inte ta med er ner för att det är en här som fyller år. Och ja, men vi skulle ju fira han och sånt, så därför kunde ni inte följa med ner. Men det gick inte jättebra för mig, för jag har fått jätteont i huvudet alltså. Jag är så trött på mitt huvud nu, för att jag orkar inte ha ont varje dag. Men jag tänker att det kommer inte hända så mycket mer. Jag ska försöka ge potatismat. Och åh, det kommer inte hända så mycket mer än det. Jag ska packa lite om jag orkar. Annars packar jag imorgon. Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Och att det var kul att följa med mig till sjukhuset. Ni fick inte se så mycket därifrån i alla fall. Men jag kunde filma lite i alla fall. Och vill ni följa med till sjukhuset någon mer gång, så kommentera. Och kommentera gärna om ni är rädda för sjukhus. Eller ja, men, hur ni brukar vara på sjukhus. Tycker ni om sprutor och sånt? Eller blir ni rädda för det? Tycker ni om doktor? Eller blir ni rädda för dem? Eller hur är ni på sjukhus? Kommentera det. Och dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!